Man kan faktiskt eh, göra sig en träng utan att för den saken skull någonsin lämna Unity. Det finns i Unity målarverktyg som vi kan använda oss av för att eh, få oss en värld lite grann som vi hade tänkt oss. Observera nu att eh, jag personligen aldrig ritar världarna rakt upp och ner i Unity eftersom de ritverktygen som finns i Unity är väldigt rudimentära. Ni vet eh, när man gör 3D-objekt i Unity så finns det där bra verktyg för detta och sen så finns det exempelvis program som eh, Maya som har eh, lite bättre möjligheter att eh, göra just sånt här. Men jag tycker ändå att jag ska visa hur vi kan tänkas gå tillväga. Jag gör mig en ny scen av typen 3D. Sparar den här scenen som eh, vad ska vi kalla den här? Vi kallar den för eh, eh, Unity scen. Så i våran så vill vi då återigen lägga till en eh, Terrain. Jag tar och placerar min terräng ungefär i mitten för att inte säga exakt i mitten. Och jag har här då under mina verktyg olika verktyg som jag kan använda mig av för att göra terrängen. Jag ska inte göra några neighboring utan det jag ska göra är att måla terrängen så det är den här rutan som jag vill greja med. Under den rutan så finns det här olika saker som vi kan göra i Unity. Raise or Lower terrain, Paint holes, Textures, Set height, Smooth height och Stampa terrängen. Det jag vill börja med först för att måla upp en eh, liten terräng är att använda raise or Lower terrain. Med Raise a Lower Terrain så får jag upp olika penslar. Jag ser hur penslarna kan tänka sig ut och jag kan ställa in hur stora jag vill att penslarna ska vara. För att måla det här så brukar jag personligen trycka på Y-gizmorn där uppe för att kunna se världen rakt uppifrån. Nu är det inget mästerverk jag har för avsikt att måla här utan snarare visa lite i alla fall vad man kan tänkas göra. Så nu ska vi då måla lite terräng. Jag tänker mig att jag runt omkring min terräng vill ha ett större berg. Tar och drar upp opaciteten på min till 100%. Och jag kan nu måla någonting som blir som ett berg. Det här blir väldigt högt berg. Ctrl Z på den där och så drar vi ner opaciteten en del. Mm, lite för lite. Någon sån här. Så här får vi hålla på och trixa och greja lite grann tills dess att vi är någorlunda nöjda med hur det blir. Så där, någonting får bli en bra början. Sen kan vi dra ner våran brush size och rita lite häromkring. Återigen så kan det vara en bra idé att ha en ritplatta eller liknande har inte kopplat in min ritplatta idag, men här kan vi då hålla på och skulptera vår värld. Jag kan prova lite andra penslar, det finns massvis med olika penslar vi kan använda oss av. En sån här pensel för att rugga till lite grann här. Så ju mer tid vi lägger på det här, ju roligare penslar vi använder oss av, desto bättre resultat kommer vi att helt enkelt få. Nu har vi då kanske fixat till det på det grova i alla fall. Vi kan väl ta och gå in i våran värld nu och titta lite mer på hur den kan tänkas se ut. Och sen så kan vi hålla på och gå runt i våran värld här och bestämma hur vi vill att saker och ting ska se ut. Den här höjden tycker jag tycker jag att hela kartan ser ut att vara lite stor, men på det här sättet så gör vi alla för att höja terrängen. Om vi håller inne skift så kan vi då sänka ner terrängen. Så man måste inte ha alla terränger superhöga så vi kan då välja olika penslar och vi kan höja och sänka terränger allt eftersom vi använder olika penslar. Här blir det en platå i mitten där, Jag får nog höja upp det lite grann. Så här kan vi då hålla på och pensla med lite olika färger. Om vi är nöjda med ungefär det där så kan vi då smoda till höjden på det här. Hur mycket opacitet vi väljer kommer då att ge olika mycket avtryck på hur mycket vi smodar till den här. Så här kan vi hålla på och jag rekommenderar väl att man helt enkelt lägger tid på det här och målar. På det här sättet så kan du få kartan att bli precis som du vill ha den. Vi ser här att den här ytan är väldigt kullig. Om vi går över med penseln. Och smoda till höjden så ser vi att det blir mjukare övergångar hela tiden. Så där kan vi hålla på tills vi inte har lust mer och smoda till höjden och måla sånt där. Så där har vi Set height också, den är väldigt bra att använda sig av. Stamp Terrain återigen, här kan vi då använda olika brushes för att Stämpa till terrängen och så vidare och så vidare. När vi då har gjort det här så pass länge att vi tycker att vi är skapligt nöjda så kanske vi vill ta och eh, till exempel skapa antingen fler miljöer som ligger runt omkring eller vi kan väl ta och eh, ta och lägga någon textur på det där. Om vi börjar med att titta på det här New layer 1, det som är då mitt grundlager. Vi kan väl ta och göra den igen. Så vi tar då och skapar det här Grass layer. Och eh, på min Grass layer så vill jag ju ha min Normal Map. Så jag drar in min Normal Map och släpper på den där. Då. Om vi tittar lite noga så får vi då en liten mer textur på färgen. Återigen så kan vi väl ta och eh, Ändra tilingen en aning på den här. Det var lite, lite Vi tar till med 6464 64 Tiling på den där. Så Något sånt där. Det blir väldigt bergigt här och var men sak Så om vi nu har en eh, textur så kan ju den här eh, Den här skulle må gott av att ha lite andra texturer på sig också tycker jag. För att göra Fler texturer så gör vi helt enkelt bara fler lager. Och i de olika lagren så kan vi då ha olika penslar att måla med. Än så länge så har vi en textur som täcker hela ytan. Det här får bli någon form av grundtextur som ska gälla för hela världen. Men nu vill jag då lägga på lite fler penslar. Om jag går in under Import package custom package. Och väljer, ska vi se här, den här filen som jag har lagt ut också. Där jag har mina Unity assets. Jag har en asset som heter just Grass and Surface. Den vill jag importera och i den så ligger då en del olika bilder som vi kan använda för att rita med. Jag skulle kunna ladda ner bilder från nätet om jag hade velat det också, men här finns några bilder som jag vill använda och rita med så jag trycker import på den där. Jag får då en ny mapp som heter Grass and Surface och i den här så ligger det då några olika gräs och framförallt några stycken olika surfaces. Alla de här surfaces kan jag då använda som pensel i Unity för att måla med de här. Jag ser en liten förhandsgranskning av hur de ser ut. och Vill jag ha en större så trycker jag på den här för att se en större liten förhandsgranskning på hur det här kan tänkas se ut. Jag tänker mig att Toppen på mina berg vill jag måla i den där färgen. Och sen så vill jag ha kanske en sån där när vi går lite längre ner. Så jag markerar min terräng. Jag kan ta och size upp det här igen. Jag markerar min terräng. Jag har ett lager. Jag vill göra mig fler lager med de här olika som jag har dragit in. Så jag trycker på Edit Terrain Layers och Create layer. Nu får du välja vilken av mina bilder var det jag ville ha här. Jag kan återigen zooma in lite grann för att se en tydligare bild på de olika som vi helt enkelt har här. Vi kan väl börja med att eh, ta till exempel den där. Eh, min nya bild har ju ingen normalmap kopplad till sig. Jag skulle kunna använda alla normalmappar bättre än ingen. Så jag tar en som jag redan har och drar in där. I den bästa av världar skulle jag naturligtvis ha gått ut på Normal Map Online och gjort en normal map som stämmer just för den här bilden. Nu gör vi det lite snabbare så därför gör jag inte på det sättet. Så Nu har vi ett nytt lager som ser ut på det där sättet. Jag kan ta och skapa mig ännu ett nytt lager och använda exempelvis den där bilden. Samma normalmap tar vi på den bilden. Och jag har nu tre stycken olika penslar. Jag kan nu måla med antingen den där texturen eller den där texturen. Vill jag så kan jag skapa mig ytterligare lager. Vi hade sand någonstans. Jag kan skapa mig ett sandlager. Vi tar den gamla utkänta. och... Nu kan vi då helt enkelt sätta igång och måla hur världen ska se ut. Om jag tänker mig att bergstopparna ska vara till exempel i den här. Så ser jag penseln jag är på tok för stor så jag tar och minskar storleken på min brush. Ner något sånt där lite litet. Så, och vilken opacitet vill jag ha på den? Ganska mycket. Så kan jag då sticka runt här och måla mina bergstoppar med med en sån här pensel. Gisses vad mycket opacitet jag hade på den penseln. Ja, ja, det här var bara snabbt för att visa i alla fall för att få världen att se ut lite mer som man vill så får ju den här tiden eller det här Momentet får jag gärna ta lite tid helt enkelt, så jag målar lite på kullarna i alla fall som sticker upp här. Med den penseln vi kan ta en annan textur och måla med den där. Jag vill ha På den här texturen vill ha lite större pensel och lite mindre opacitet. Så kan vi då måla runt omkring lite grann på den här på det sättet. Och snurra lite på bilden så att vi ser den från olika håll också. Och Här kan jag då hålla på och måla allt eftersom. Ibland så behöver man gå väldigt nära och använda en liten liten pensel för att måla små tendenser till saker och ting så här. Men eh, i det här fallet när jag bara visar lite snabbt så drar vi upp både pensel och opacitet för att se hur det kan tänkas se ut när vi håller på och gör våran värld på det här sättet. Så nu har vi Ja, jag vill inte säga att det här var något större mästerverk kanske, men... Eh, kan väl ta och måla lite sand också. Sand har vi inte använt någonstans. Har vi någon platt yta där det skulle passa bra med lite sand? jag exempelvis här nere. Här får vi ha en sandgrop här. Så på det här sättet så kan man då hålla på och helt enkelt måla och rita och få ungefär det utseendet man var ute efter och ju mer tid man lägger på det desto bättre kommer det att bli i slutändan också så på det sättet så kan vi använda även Unity för att rita så att säga rita hi-maps inne i Unity. Kan för övrigt nämnas det att om det här är den bästa himapen någonsin har sett kan man inte bara importera sina maps för vi har ju hittills tryckt väldigt mycket på den här Import RawMap för att importera en RawMap. Om vi är nöjda med en RawMap och vill använda den här fler gånger kan vi såklart även exportera och... Eh, på samma sätt som vi importerar så kan vi då exportera mappen för att få vår himap i en eh, fil som vi kan återanvända och ha i andra projekt och så vidare. Men eh, jag ville visa i alla fall lite kort hur vi gör för att eh, fixa i ordning tränger utan att för den saken skulle någonsin lämna Unity. Check på den.